Vi är äntligen här, alltså som jag har längtat. Det är sol, det är sommar och vi är uppe i Norrland. Självklart börjar vi med att fylla på sommarens garderob. Härligt. Vi passade även på att testa Mr. York efter shoppingen som hade väldigt goda hamburgare och supermumsiga milkshakes. Our thoughts and some dust of dreams and we seem to find common ground. Guess everyone's got their own sound. Never cared much about fitting. Mina damer och herrar, låt mig presentera min sommargarderob 2024. Jag hittade också en väldigt drömmig och cottagecoreig necessär på New Yorker som jag kommer använda antingen till smink eller hudvård. Jag hittade också de här fantastiska örhängena där. Jag tycker de är så somriga och så mysiga och dessutom kan man använda dem lite när som utan att vara rädd för att förstöra dem i havet eller liknande. Vi köpte också en diskmaskin för att få mer tid till sommaräventyr. Massa fina grejer. Det är som man kan ha om man vill ha en vattenslang inkopplad in här. Lilla pluppen här, jag räntar i botten. Sätter vi där. Här ska allt smutsmatten ut. Så nu var vi officiellt redo att starta sommaräventyr, magiska ögonblick och glimmers som jag skulle minnas för alltid. Live a little, flip the page, give you some more, getting out of my way. I was hiding, bulletproof, forever waiting. Then came you. I thought I was what I've told. I thought I was. I thought I was what I've been told. I thought I was. I was picking up the pieces. Yesteryear's life in over my head, trying to figure out. I was going through changes, where to begin? When a mountain-moving revelation came marching in. I thought I was what I've been told. I thought I was. Är det dags? Yes.
Spänningen är olidlig. Som ni säkert kan gissa är en av mina glimmers att sova utomhus. Och i födelsedagspresent hade jag fått ett trädtält, vilket är som en stor hängmatta med ett myggnät över. Så självklart spände vi upp det så fort som möjligt så att jag kunde spendera de kommande nätterna utomhus. Jag ramlar nu. Donka lite. Ja. Så. Så jävla mycket så att jag gör så här. Så. Ja. Det här var inte så dumt heller, ja, Martin. Kristoffer överraskade mig även med spa och hotellövernattning på Södra berget i Sundsvall. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. Våra små kex. Skål. Varma sommardagar så unnade jag mig själv mängder med iskallt vatten som jag på bästa sätt kylde ner med mina syrenisbitar som jag hade gjort lite tidigare. Och det här är verkligen ett trick som funkade så bra för att komma ihåg att dricka vatten och även göra det lite mysigare att dricka vatten. Nämligen att blanda i syren eller kanske något annat mysigt i isen. Jag passade också på att ta lite smultron och lägga det i glaset för att ge den där extra sommarkänslan. Och sen satte jag mig helst av allt utomhus, drack mitt iskalla vatten och njöt av att det bara var sommar, sol och väldigt, väldigt varmt. Eller ja, just den här dagen var det faktiskt väldigt molnigt, för att bara några minuter senare så kom världens åskoväder. Och jag vet inte hur ni känner, men själv älskar jag regn och en jäkla massa åska.
Men kanske är det bästa av allt regnbågarna. Around me, yeah, let it sink in. Yeah, I just let it sink in. Vi ägnade också tid åt sommarprojekt. I burned out like a wandering in. I shone bright and my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Mitt ute på ett kalhygge hittade jag årets första blåbär, så jag plockade ett strå fullt och återvände med en hink, bärplockare och stövlar några dagar senare för att plocka mer. Istället för att frysa in årets första skörd så bestämde jag mig för att göra en sockrig och lite citronig blåbärspaj. Molniga eftermiddagar passade jag självklart på att plocka massvis med smultronstrån. Vi grillade nästan varje kväll och under tiden kunde man se bävern simma i ån och göra sig redo för sitt långa och väldigt, väldigt krävande kvällspass. Samtidigt som fåglarna började varva ner, bli lite tystare och gjorde sig redo för en lång men väldigt, väldigt ljus och magisk natt.
Så fort solen gick ner kändes världen extra magisk. Så jag spenderade många ljusa sommarnätter utomhus. Myggen var minst sagt fler än vanligt, men trots det smög vi oss ut på myrarna efter solnedgången för att kolla efter tranor. I alla sommaräventyr var det dags att gå upp, packa resväskan och bege sig mot Stockholm igen. Mm.